så mycket. Tack, tack. Tack så mycket. Jag kommer använda mig lite av er idag, men först lite extra stil. Uppvärmning. Jag behöver låna den här. Ett silvermynt. Hej! Det blir bättre. Hej! Ja! Tack så mycket. Tack så mycket. Du kan ta ett mynt, Tobbe. Alltså, det är bakom örat. Vi gör det lite större. Det här är världens största mynt. Ursäkta. Det här är världens största mynt. Nästan helt omöjligt att gömma i hemma. Oh, en sak till. Jag har haft någonting i min sko hela dagen. Jag ska bara ta ut det. Jag ber om ursäkt för det här. Det är väldigt... det där är inte den. Det finns något mycket större i skon. Ja. Nej, men... Hej! Perfekt! Det där var uppvärmningen. Tobbe, jag skulle vilja låna ett föremål som är dig kärt. Kanske en, ett smycke av något slag. Ja, nej, det är en förlovningsring här. Oh, tack. Var försiktig med den. Det här betyder inte att du inte är gift. En ring. Förra veckan på en flygresa till Kroatien försvann mitt bagage. En väska på 23 kilo. Det är i princip allt jag äger. Puff. Jag tvingades inse att ägodelar kanske inte är det viktigaste i livet. Nej. Eller hur, Tobbe? Aj! Okej, saker som försvinner tenderar att dyka upp igen. Tobbe, ser du ringen på min sko? Nej, men sluta nu! Ja, det är min ring. Det är så lätt att bli fixerad vid prylar och glömma bort att leva. Lev nu! Gör någonting som gör dig lycklig. Bli kär. Bjud en kompis på picknick. Jag är lyckligast när jag skapar magi. Och det gör jag nu. Och visst är det min ring. Det är helt kul. Tack så mycket. Ja. Nej! Aj, aj, aj! Oj.